Äntligen, säger Erik Berglöf när han kommer in till vinnartribunen. Quanta Namera, hon tar första segern i karriären. Definitivt inte sista segern, får vi väl tro efter kvällens insats. Grattis Erik. Ja tack, det var roligt. Det andas lite optimistiskt för den här starten. Varför då? Hon har tränat väldigt bra innan och kom igång och startade. Hon var minst lika bra som Valdamor hela vintern och den var ju med kriteriet. Men sen fick hon besvär med muskler och det har varit en massa strul, men nu är hon på väg tillbaka. Vad gör man i det här läget när du säger att hon har lite problem med muskler och allting annat? Är det bara att vänta ut? Ja, hon gick i hagen i nästan 3 månader i somras, så då var det bra sen. Utrustningsändringar ska vi alldeles stå om lite inför loppet. Vad hade du gjort? Nej, jag hade ryckt av bakskola. Det var enda ändringen. Jag tänkte att banan var så bra idag så det passade bra med fest och så. Och effekten, det fick vi se nu. Ja, det tycker jag. Jag är fortfarande lite varp. Jag inte förstår vad det går ut på, men hon gick undan på ett lätt sätt. Hur hittade du den här resten? Uppfött på Menhammar? Den här köpte vi på auktion. Det var faktiskt Johan som hittade den och köpte den upp med. Så jag får ju tacka honom för. Fly High Camp, kort kommentar. Är inte hon lite på gång? Ja, jag tyckte hon hängde med bra. Det har varit en tuff öppning och. Hade du tänkt att köra ledningen egentligen om inte Kalla kommer så där rejält? Nej, det hade jag inte, utan jag hade bestämt att försöka få ryggledaren och få så bra pengar som möjligt. Och vi fick ju matlapp så vi gick en 13 tid. Jag är helt nöjd med det. Och nu fick du in 50 000. Ja, det satt gött. Grattis! Tackar! Erik Berglöf som delägare tillsammans med John Andersson. Quanta Namera, 3 år i stor efter From Above V65 avdelning 2.